ska vi se vad som döljer sig bakom andra luckan. Eller oj, snarare vem? Stanislav Petrov. Han var vakthavande befäl över det sovjetiska missilvarningssystemet den 26 september 1983 i en sömnig bunker någonstans utanför Moskva. Strax efter midnatt kom larmet. Blinkande röda bokstäver på väggen framför honom skrek ut: avfyrning! Efter en minut varnade systemet igen. En andra missil hade avfyrats. Sen en tredje, en fjärde, en femte. Varningssystemet ändrade texten till missilanfall. Hade Stanislav följt rutinerna hade han omedelbart ringt upp Sovjets högsta militära och politiska ledning, och minuterna senare hade tredje världskriget varit ett faktum. Men Stanislav gjorde inte det. En konstig magkänsla höll honom tillbaka. Varför? Hur den uppstod? Och varför just han var den rätta personen i bunkern den där natten att lyssna till den? Det skriver jag i min nya bok. Thank you.